Vad sa du? Det känns att jag måste väga dig. Ja, det känns jävligt bra. Jag gör det. Fast det här är bara lite trevligt att segla så här nära. Filma härifrån också. Vad sa du? Man kan filma härifrån också. Oj. Lite lugnare fotografi än förut. Rätt känsla den här gången. Alltså. Vår master framför er snart. Nu får ni inte lova längre. Ja.